här är Norrland, damer och herrar. Välkommen till en ny video. Välkomna, välkomna, välkomna. Vi befinner oss i Luleå. Det är varmt så in i fan. Börja till känner på hatten här också. Vi ska hitta den bästa hamburgaren i Sverige. Det är det den här serien går ut på. Vi har tagit oss hela vägen hit och vi ska åka runt till lite olika ställen. Det är Piteå, det är Luleå, det är Skellefteå, det är överallt. Vi befinner oss här i några dagar. Det ska bli riktigt, riktigt spännande. I den här serien så går ut på att jag åker hem till mina följare, testar den bästa burgaren helt enkelt. De får göra en hamburgare. Jag säger lite vad jag tycker och tänker om den. Och så utser vi alltid en vinnare i varje avsnitt. Det har faktiskt inte varit det i varje avsnitt, tyvärr, I'm sorry. Men från och med det här avsnittet och framåt så kommer vi alltid ha en vinnare i varje avsnitt. Och jag har läst era kommentarer, jag har läst. Och det har alltid varit en toppkommentar på alla de här avsnitten. Och det är, Sampe, du borde samla alla vinnare från alla avsnitt och köra en duell mellan alla dem i Stockholm eller någonting. Och den vinner liksom något sjukt pris. Och ja, det är det vi kommer göra om alla som vill. Alltså de som har varit bäst i alla avsnitt. Vi ställer upp det så kommer vi självklart syra upp det när hela serien är klar helt enkelt. Jag har ganska många län och städer och så vidare kvar att checka av. Så vi är långt ifrån klara. 100% att det kommer ske en typ av final när serien är klar helt enkelt. Och då tänker jag att då samlar alla vinnare. Ta dem till Stockholm och så kommer alla få köra en duell och så kommer vi utse en vinnare av dem alla där helt enkelt. Vilket kommer bli sjukt jäkla fett. Den här videon är även i samarbete med Burger Store och Martins Famous Potato Rolls. Så stort tack för att ni ville sponsra den här videon också. Extremt kul. Martins Potato Buns, de kanske ni känner igen sedan tidigare. Det är då ett potato bun bröd som är sjukt nice. Som finns överallt i hela världen på Shake Shack och massa andra restauranger. Som de försöker ta till Sverige nu och göra det stort här helt enkelt. Det finns på många restauranger redan i Sverige också. En riktigt bra hamburgare. Bröd. Jag kommer dra hem med det här brödet till alla jag drar hem till idag och ge det till dem. De får använda det på sin burgare om de vill. Vill de inte det så behöver de inte ha det, men alla kommer få använda det. Och det här brödet går att köpa på många ICA-butiker i Sverige, men om det inte finns på din ICA-butik så kan du beställa det. Och du kan faktiskt beställa det på Burger Store, som har sponsrat med massas hamburger smashes som vi kommer ge till alla vi drar hem idag. Så alla kommer få det, men vinnaren kommer få en extra fet grej. Häng med. Så vinnaren kommer få då en hamburgerpress som alla andra också kommer få. Och ett stekbord ifrån Burger Store med lite andra grejer. En tisha, lite kryddor och jag har en sån här ostsmälta grej som jag lägger ner. Vänta, jag har den här någonstans. En sån här grej kommer vinnaren få då man kan man häller vatten där så bara psh, och så smälter osten skitbra. En sån här som man kan flippa burgaren på. Massa andra grejer har jag. Jag har ett helt jävla kit. Alltså en goodie bag helt enkelt till vinnaren. Det har varit mycket frågor. Sampe, vart köper man hamburgare, pressar, stekbord och så vidare. Burger Store är the way. Alltså 100%. Så ni kommer hitta en länk till deras hemsida i beskrivningen. Det jag sa nu och visar nu, det är en liten bråkdel av vad som finns. Det finns så extremt stort utbud där när det gäller hamburgare och andra grejer till köket. Så spana in hemsidan i beskrivningen. Och by the way, vi kommer att köra en giveaway på det här vinnarkittet i det här avsnittet. Så kolla hela videon och se till att vara med i tävlingen. Det är helt for free att vara med. Och det är riktigt feta prylar som delas ut helt enkelt. Och det är tillsammans med Martins Potato Buns och Burgers då tillsammans. Så jag kommer snacka lite mer om det i klippet. Men nu tycker jag väl att vi kör igång där grejerna. Det här ska bli riktigt intressant. Nu är vi har tagit oss hela vägen till Norrland. Alltså det här är liksom 10-11 timmar ifrån Stockholm. Och vi ska käka burgare, det ska bli riktigt nice. Glöm inte att tumma upp det här klippet, prenumerera på kanalen om ni är nya. Så kör vi igång, kommentera vilket län, stad och så vidare jag ska till i nästa avsnitt. Så kör vi igång, let's fucking go! All right, allihopa, vi ska hem till en kille som heter Robin och han bor i Boden. Boden eller Boden, de säger lite olika där, jag har hört lite blandat där. Såg lite på hans Instagram att han verkar skjuta djur, skjuta älg, vildsvin, rådjur och allt möjligt. Så jag har ju bara lite misstanke om att det kan bli något eget skjutet kött idag, vilket ska bli väldigt spännande, mycket vilt. Det är det jag tänker på när i Norrland, de skjuter sina djur där, eller skjuter sina djur. De skjuter djuren och de käkar köttet, de går inte till ICA, köper den färdiga högrevslådan där i disken, utan de skjuter köttet, de slaktar det och fina till det, smär upp det på stekhället och så kör de. Det är väl lite den viben jag får i Norrland och jag hoppas Robin levererar det i Boden. Vi drar och kollar. Bra. Tjena! Tjena! Är det bra? Joj! Jag har kommit rätt? Jajamän! Ja det har jag, du har ju myggan på dig så det måste ju vara rätt. Häng med! Ja, välkommen till norr. Till juliga norr. Ja men tack så mycket. Folk säger det, du har aldrig varit riktigt i Norrland och gjort det här. Du har varit i så här fake Norrland, typ Sundsvall. Är det Norrland? Nej, det kan man inte säga. Är det så? Nej. Jag kände att nu är jag fan riktigt högt uppe. Sen kollade jag på kartan så såg jag att det finns ju massa ställen över där liksom. Ja, nu är jag här i alla fall. Fan vad kul. Spännande. Jag berättar lite grann men inte för mycket. Ja. Nej men jag har ju som tagit fram här för att liksom förbereda. Ska gå lite fortare. Jag har ju älgfärs. Och så äppelrökt bacon. Vi har lite lök,
Och så ska det bli en hemmagjord god sås. Åh, fy fan vad nice. Alltså, jag gillar... Lite lökringar. Okej. Jag ser ju, det är en fritös där. Eller fan vad trevligt. Jag blev ju bjuden på lökringar förra avsnittet också faktiskt av en farsa där. Jättetrevligt. Den här köttbiten som ligger här nu. Mm. Är det du som har skjutit? Jag satt faktiskt och tänkte på det här att det kan vara jag, det kan vara någon annan i jaktlaget. Jaha, du vet inte. Nej, vi skjuter ju flera älgar per år. Ja, men okej. Okay. Men mest troligt är det inte. Men så du jagar liksom, eller vad säger man, du skjuter djur liksom? Ja, nej, men det är ju en av mina hobbysar. Okej, vad är det, berätta någon så här, vad är det bästa liksom du har skjutit om man säger så? Ja, det var med farsan i fjällen och sköt en 20-taggare. Vad är det för något? En älg. Okej. Okay, en ganska stor. En ganska stor älg. Jag har testat älgburgare en gång faktiskt. Och det var, jag tyckte det var nice. Alltså faktiskt. Så det, jag ser fram emot det. Men har du adderat något kött, eller vet du, fett till köttet? När vi, vad heter det, malar ner köttfärsen. Då, vad heter det, brukar vi lägga till lite extra. Fett. Ja. För att det, annars blir det så torrt. Så det har du gjort här? Ja. Okej. Okay. Ja, men jag ser att det är lite vita fläckar där. Jo. Ja, okej. Okay. Ja, men nice. Jag ska inte kolla för mycket. Det ser fett nice ut så här. Sätta den. Så jag säger bara, kör hårt. Ja, jag gömmer mig. Ja. Så lycka till. Tjena, Robin. 25 år gammal ifrån Boden. Och idag ska vi göra älgfärsburgare till Sampe. Vi ska göra en hemmagjord persilja aioli här. Och lite äppelrökt bacon och lite smått och gott. Jag vet ju att han brukar inte gilla sina kaninmat. Men jag tycker inte man kan äta en burgare utan det. Och så har vi då teflonstekpanna som man ogillar. Men det är väl det vi måste köra med idag. Annars hade vi fått stått på parkeringen här ute och grillat. Nej, men jag tänker vi kör igång. Det här är en persilja aioli. Jag vill ju egentligen göra en ramslöks aioli, men tydligen går det inte att få tag i ramslök den här tiden på året. Det var tidig vår man kan köpa det. De som köper färdig såser, jag vet inte, det är tvärt emot. Alltså det... Ska man köpa sås? Ja, vissa såser... Vissa såser kan man köpa. Men just när det kommer till burgare, det kommer till kött. Alltså älg, vilt, då ska man göra egna såser. Här har vi köpt äppelrökt bacon. Exakt som de har på Max. Och den är så mycket bättre än vanlig bacon tycker jag. Sen kom de ut i affär. Och det är nog det bästa som har hänt tycker jag. Då tänker vi fräsa på dem här först. Jag tänkte bjuda på en liten efterrätt sen också. Då blir det en norrländsk burgare. Men tänkte den får inte räknas med här. Men norrländska smaker, det är ju hjortron och det är ju Västerbottens ost. Och det är som inte mina smaker, men tänkte han ska få prova en sån burgare ändå. Men sen har jag förberett en liten hjortronkräm här. Och lite Västerbottens ost. Så det får bli en liten burgare sen. Jag kör med Martins bröd i raset också. Ja, men de har jag sett. Ja, och jag kollade upp lite det där. Och fan, jag glömde hatten. Vänta lite. Sundsvall, där finns de. Men sen höger upp i Sverige så finns inte de här bröden. Så det här är liksom exklusivt. Du får dem här med. Men du behöver inte använda dem idag. Alltså det är bara om du vill. Men det tycker jag absolut att du borde testa dem sen. Ja, men det tänkte jag göra. Gör det. Idag så kör vi på de där Willys. Briochebröden, ja. Det är de enda jag har käkat till älgfärsburgare och... Jag vet inte om jag vågar. Nej. Men du gör som du vill alltså. Ica och allt vad det finns här. Hemköp, Coop och allt möjligt. Ni får fan börja sälja dem här uppe alltså. De måste ju få smaka dem också, va fan. En chiliost. Och en cheddarost. Jajamän. Men det är tre oster här. Så det är någon typ av cheeseburger som... Ja, det blir... Jag vet ju att... Jag har sett på lite avsnitt att du gillar ost. Ja. Så jag tänkte mig slänga på en extra ost. Ja. Nej, men fan vad kul. Alltså grejen är... Jag vill inte att folk ska göra det som bara jag tycker är gott, utan det är så här, folk ska göra det som de själva tycker är nice, så känner inte att det är så här. Ja, nej. Nej, du gillar det här också liksom? Jo. Okej. Okay, ja, men du säger som det här, teflon. Ja, nej, men det här... Kaninmat. Kaninmaten. Alltså, är den där bara där för ögat? För mig så är det, alltså smaken, det smakar inte så mycket, men just det där lilla krispet du får, och till början, så det är nästan ett måste, tycker jag. Ja, jag måste ju säga att det är ett fint salonsblad du har valt ut det. Den ser inte dålig ut. Nej, det är det bästa. Så, det ska du ha. Men jag har sett och hört lite för mycket, men bara en snabb fråga.
Är det här en puck eller? Får man inte vara förbrända heller. Då får vi fräsa på den här löken. Det här vill inte bli något karamelliserat så mycket, men bara så att den får en liten fin färg och mjuknar upp lite. Och lök, det luktar ju så fantastiskt gott. Brödet får en fin gyllen färg. Och så en viktig sak när jag gör, det är att man ska alltid få en liten bränd yta ovanpå också, för utseendet. Vitpeppar, just när det är vilt. Det är nästan ett måste tycker jag. Man snör på osten direkt efter. Början ska vara medium stekt, lite fint rosa i mitten. Snör vi ner lökringarna. Nej men helt ärligt, det är fan vad trevligt att vara i Boden. Alltså jag var ju faktiskt inte här, alltså här. Men för 2 år sedan så var jag i Boden som jag sa det. Och det käkade lite burgers på en restaurang faktiskt, det var trevligt. Men idag är vi hemma hos en konung som ska göra lite burgers. Älg ryktas det som. Så det ska bli väldigt intressant. Det känns som att jag säger samma grejer i alla de här grejerna. Jag tror vi kommer till ett riktigt nice ställe, det här är nog bra. Men det är så här, ja vad ska jag säga liksom. Jag är sugen, det är middagsdags. Och vi har en kanin hålla på och krafsa i bakgrunden. Så jättetrevligt. Och jag hörde någonting om ett kaninblad på början också. Så nej, får se hur det går. Alltså det är så, du har ju bestick till den här också. Bestick också. Och du, det här besticken, det här är ju riktiga så här köttbestick liksom. Ja, det är Mannerströms. Jaha, det är det. Till och med alltså. Okej, och där har vi någon typ av bea liksom. Nej, det där är en persilje aioli. Okej, nej men satan vilken pjäs. Alltså kolla på den här, alltså what? Lökringarna, är du nöjd med dem? Det tror jag. Ska man doppa dem så här eller? Ja, det var det jag tänkte. Det är meningen liksom. Mm. Åh jävlar du, det här var nice. Fint med litet spjut här i också. Ja men man äter ju med ögat också. Ja det är så va? Ja, jo man. Men det är så jävla sant, alltså helt ärligt. Det är så här, du den här var lite stark. Var den där? Ja what the fuck. Ja men man käkar med ögat, det är jättesamt, det är 100%. Och du grillar den här sidan också. Ja men det tycker jag faktiskt är väldigt viktigt att man ska göra. För att ja, men man får, den ser så mycket fräschare ut. Ja, hur många gram är älgköttet på? Ja men 80-100 gram. Ska visa på att ena pucken är 100 och den andra kanske är 90. Och sen så har vi ett kaninblad. Persiljaioli. Fräs på lite lök. Och så bacon som jag skurit ner i bitar för att slippa att få. Ja, gillar det. Gillar det. Men, så du kör lite av den här såsen i början också? Ja, den är längst ner. Har du gjort den själv alltså? Ja, jag piskar ihop den här i köket. Piska ihop den? Okej. Okay. Salt, peppar, hur jobbar vi där? Jag kör vitpeppar, nu just när det är vilt. Vitpeppar, salt, inga andra kryddor? Nej. Vad tycker du om de som kör så här grillkryddor och grejer? Alltså, jag själv tycker inte det är nice. Alltså. Nej, alltså, jag kör ju bara alltså, viltkött och då ska man ju grillkryddor på köttet. Nej, det kan man ju ta det. Antingen bara salt, peppar, vitpeppar. Det är väl det man kan använda. Men okej, är du så här emot folk som köper liksom någon blandfärs på Ica liksom. Det där gör inte du liksom. Du som skjuter kött och liksom äter det liksom och grejer. Ja, det är inte ofta jag går och köper kött. Vad är det så? Köttfärs köper jag aldrig. Nej. Kött det kan jag köpa oxfilé eller fläskfilé om jag vill prova på något annat. Men om du är hungrig då går du ut och skjuter en älg i skogen och det är middag liksom. Ja, men vi har hela frysen full. Ja, det är så. Och det är både rådjur och det är älg. Vad är det godaste köttet liksom? Ja, det skulle jag nog säga rådjur.
Ja, det är det. Det låter så sjukt. Jag ser rådjur på min väg varje dag liksom. Det är väldigt mört kött. Ja. Så det spelar ingen, alltså älgen då måste du ha, ja men oxfilén, den är ju mör. Mm. Men rådjur, du kan ta ju från benet, du kan ta från var som helst. Det, alltså, det smakar som filé. Hur mycket mat får man nu från en alltså, normal sized älg liksom? Ja, vi är ju, ja, vi kan vara 14-15 pers i vårt jaktlag. Mm. Och vi delar ju på alla. Och så får man utdelning som vi får skjuta tre vuxna och tre kalvar då. Och det blir ju inte mycket kött. Jag hade en kompis som köpte, han köpte en kossa en gång som de liksom slaktade för att få köttet liksom. Ja. De hade mat för alltså, nästan året nästan. Det var så mycket mat på kossan. Det är helt sjukt. Så när man går och köper liksom 500 gram högre på Ica, det där är ju bara en liten bråkdel av hela djuret liksom. Så jag funderade ett tag där på, fan ska jag också köpa en kossa liksom. Den här början var riktigt nice, alltså på ärligt nu. Folket måste börja inse att jag säger inte bara för att det är en kamera igång och du sitter här, utan det här var riktigt nice. Den här såsen, jag var lite rädd, jag bara shit, den här var ju stark. Men alltså, när den var tillsammans med alla de här grejerna, det var alltså perfekt. Ja. Alltså hetta. Vi gjorde den här tidigare i veckan. Och då hade jag 4 vitlöksklyftor i den. Om man ska ha 2. Ja. Och när vi käkade den på sidan om, alltså det var ju som du säger, den var väldigt stark. Men just när den kommer med burgare och allting, alltså det planar ut. Alltså det här var sjukt jävla trevligt. Alltså nej, det var riktigt nice. Det här var bästa hittills, men du är typ den första vi drar till så. Ja men när Samuel tog den första tuggan så tänkte jag att jag var nästan, man var ju nervös. Men det gick ändå hem tror jag. Ja, det jag kunde ha gjort bättre, det är väl, ja, löken var väl inte riktigt nöjd med såsen som man sa, den var väldigt stark. Nu gick jag ner från 4 till 2 vitlökar. Och ändå tyckte den var stark. Så den får jag väl finputsa med till nästa gång. Ja, nu tänkte jag göra den här lilla början åt den med smaker från norr. Som jag hade planen från första början att göra, men var lite osäker eftersom jag gillar ju inte de här smakerna. Men han kanske gör det. Jag känner mig nästan lite dum som sa, är det en bea liksom på tallriken? Så här, den där såsen på tallriken, den såg identisk ut med den ben jag fick när jag var en litet kiddo. Som man blandade runt i kastrullen, vet, den här lösa, tråkiga, inte så nice ben liksom. Inte Lom Anders och sådär, skitsamma. Så det är därför jag sa som jag gjorde. Men det var ju verkligen inte bea, det var något helt annat som var jättetrevligt och gott. Så den här början var, den var bomb alltså. Helt ärligt, den var bomb. Älgkött är fan kanske the way alltså. Det har varit mycket snack om bagi och högrev och fetter som ska blandas och grejer, men älg, fatta, nu vet inte jag hur det är. Tror man kan blanda entrecote, fett och älg? Det lät jättekonstigt. Nu hörde jag lite visk från köket om någon efterrätt. Jag vet inte riktigt. Jag har fått lökringar och burgare här om vad som är på G. Men tydligen så är vi inte klara här, utan mer kalorier ska fyllas i mig. Och jag väntar och ser fram emot det. Slängte ihop en hjortronsås. Så ska vi ha lite mer hjortron just ovanpå. Och så har vi en västerbottenskräm. Så det ska bli spännande om ni tycker om. Här har vi hjortronsåsen. Jag är inte så stort fan av det här, men man vet aldrig, kanske vi alla är inte lika. Så har vi västerbottenskrämen här. Herre min skapare, vad fan är det här? Men vad fan är det här? Det ser ju jättefint ut. Det var den där jag hade tänkt att bjuda på egentligen, men eftersom jag inte gillar de där smakerna så vågade jag inte. Jaha, men okej, vad är det då? Det är en västerbottenskräm. Jag är inte så mycket fan av västerbottensosten, men jag gillar det. Jag gillar det. Det låter ju bra. Ja. Sen har vi en hjortronsås och sen lite andra hjortron ovanpå, är lite extra och så lite lök. Okej. Och jäklar, det ser som en bakelse nästan. Det ser helt sjukt ut. Ja, det luktar alltså. Löken ser nästan karamelliserad ut liksom. Ja, nästan. Ja, okej, jag hugger in då. 3, 2, 1. Mm, och jävlar. Det här smakar ju nästan inte som en burgare alltså. Nej. Det här är något helt annat. Det här var nice. Jäklar. Nej men alltså på riktigt, det här är ju något helt, helt annat. Jag älskar alla de här smakerna. Den förra var ju mer liksom en burger, man kände att det var en burger liksom. Ja. Men här var det liksom, man kände ju liksom knappt köttet. Alltså, jo så man kände det, men förstår du, det är en singelpuck, eller hur? Ja. Mm. Så, men alltså det här var, jävlar, det var sjukt. Det är jaga och laga mat. Det är dina
toppintressen, det måste ju vara det. Ja, det är väl typ det jag gör mest. Ja, det är det jag gör mest. Okej, ja, men fan vad kul. Men du håller på alltså, med TikTok och typ lägger upp lite matlagning och sånt också, eller? Nej, där var det mest med sång. Jaha, okej. Och gjorde egna låtar och la ut. Men du har inte tänkt på att göra något sånt här på TikTok då? Jag funderar, men jag har lite för dålig fantasi för att hitta på något nytt egentligen. Men det här var ju asnice. Alltså sådana här grejer borde ju testa. Jag har aldrig sett det här på TikTok. Jag hänger inte jättemycket på appen, men jag tänker att det kanske finns någon som har gjort det. Jag hade likat TikToken kan jag säga. Ja. Och jag likar inte många videor. Ja. Där har ni vad jag tycker om den här början liksom. Den här var grym. Tack som fan. Ja. För 2 styckna burgers. Jag är ju svinmätt. Tack som fan för 2 jävligt goda burgare. Alltså ärligt talat. Ja, kul. Det här var... Ja, nej men det här var... Varje avsnitt här. Det här var topplistan. Men det här är topp 5, säger jag. Overall, än så länge. Det var jättenice. Jag gillar nya smaker. Det är så jävla kul med nya smaker, så tack för det. Jag har en liten present till alla dem till i avsnittet. För det första var det brödet. Jaha. Sen, det är julafton faktiskt om... Det är mindre än en vecka kvar nu. Ja. Så det är... Först och främst så ska du få en tisha ifrån Burger Store. Så den... Har du på dig den när du gör burgare så blir det lite bättre. Har du en burgarsmasher? En riktig burgarpress liksom? Jag har bara den lilla. Jag ser den där, men då är det så jävla bra här, för jag har ju en riktig rackare till det här då. Skojar du? Ja, nej. Där har du en riktigt fin. Du kan öppna upp den och kolla hur den ser ut. Den är... Ja, men fy fan! Den där är bra. Så då blir burgarna perfekta med den rackaren. Här snackar vi. Där snackar vi bra grejer liksom. Så tack för gott käk. Jag får säga det. Det var jättekul att komma hit. Och jag måste bara säga, nu när jag satt där och väntade på käket ett tag där, så såg jag att det var något skåp här och... Den här? Ja, det var någonting som ögat fastnade för lite extra. Lite HB. Ja, det är det alltså. Det är klart det är det. Vad i helvete? Alltså, men vad är det här liksom för slang? Ja, men det är från Magaluf. Alltså man... Ja, det är från Magaluf där? Ja, oj. Men alltså, hur många liter är den här på? Det är 3 liter. Jo. Fy fan alltså. Ja, det luktar ju... Det luktar ju råd oss liksom. Okej, så just nu är vi på väg till ett UF-företag i Skellefteå. Och de är 3 personer verkar som, 2 eller 3. Det är ganska oklart. Jag sa så här, ja men det är fine. Egentligen vill jag att man ska vara en person och inte ha en massa andra som hjälper. Men de är ett UF-företag. Jag tyckte det lät som en väldigt kul grej. Och deras UF-företag, så som jag fattade som, går ut på att laga mat just i skogen. Vilket är skitkul. Alltså helt ärligt. Så vi är på väg till Skellefteå just nu och ska kolla vad de har att bjuda på. Jag vet inte vad de heter eller ser ut eller ingenting. Så jag fick bara en adress. Och var typ i princip att vi ses i skogen. Så nu kör vi helt enkelt. All right allihopa, nu är vi framme i Skellefteå. Jag har vandrat genom hela jävla skogen där. Och vi har kommit till en jäkligt fin sjö här. Som, ja, den bara kör. Jättetrevligt, så... De här grabbarna har ett UF-företag verkar som, och jag tror de befinner sig där lite längre fram där man ska laga mat utomhus. Jag tänker att vi går och kollar vad som händer där. Men vad fan är det som sticker upp här? Ja, det är ju Martins potato buns. Fan vad kul. Ja, men det ska jag ge grabbarna. Häng med. Kolla här, värsta mattan. Det är här ni håller ut alltså. Jajamän, välkommen. Tackar, UF-företaget. Jajamän. Vi kör en runda här. Tjena. Alexander. Gustav. Nils. Ja, men välkommen. Tack för att jag kom hit. Fan vad trevligt. Och vad är det vi ser här då? Det är vårt UF-företag här. Ut och ät UF, vårt bokomslag. Vi ska göra kokbok. Just det. Så det här är vårt bokomslag. Boken är inte riktigt klar, men det är bokomslaget. Så det är det som kommer synas utåt. Och sen har vi ett annat UF också. Saved Apples UF som vi gör ett litet samarbete med också. Okej. Okay. De håller på att göra äppelmust. Får provsmaka också. Okej, men det här är ju skitintressant. Ni går i... 3:an ekonomi. 3:an på gymnasiet. Här i Skellefteå, Anderstorp gymnasiet. Ja. Shoutout dit. Så UF-företaget går ut på att man ska dra ut och käka. Alltså. Ta sig ut enkelt och käka. Hitta inspiration till det. Ja, all ja. Möjlig mat. Inte bara korv och bröd och sånt här. Burgare kan också vara liksom. Börja med, ja. Välj med alltså, snygg burgare. Snygg burgare? Sådana burgare. Okej. Fina rätter. Men alltså, jag måste bara säga, det här stället är helt magiskt alltså. Kolla här, vi står här vid vattnet och det är... Ja, men det här händer liksom. Yep. Lagar ni alltid mat här när ni lagar mat ute liksom? 75% har vi lagat här. Det är det finaste stället. Ja, men jag ser det. Alltså ni är värsta, det är pälsar här och grejer och... Det här är väl inte någon eget, hoppas jag. Eller? Det är hämtat i skogar här runt omkring så att... Nej! Jajamän. Du har varit med och hämtat här?
eller? Nej, det är väl främst Gustav som... Ja. Ja, så det här kommer från ett djur som du har... Inte, det är inte mitt. Det är hans farsa som har fixat det. Okej, det är så. Här har vi både det rådjuret där och här har vi bäver. Det här är bäver? Jajamän. Så jag sitter på en bäver nu. Ja, det här är typ det sjukaste stället jag någonsin dragit till att så här käka mat någonstans. Jag ser ju härifrån nu att det ligger några puckar där inne. Det ligger några saftiga puckar här inne. Du skulle inte vilja ta ut dem och visa lite och berätta vad det är liksom. Jag borde inte se och höra för mycket, men det är... De såg så otroligt fint ut. Det där är... Oj, satan! I gatan var mycket fett det är! Det är älgfärs med vindelrökt sidfläsk i. Vi kör puckar på, vad sa vi, 65 köttfärs och 20 gram vindelrökt sidfläsk. Och det är ganska mycket sälta och rökt i smak med det. Och så vindrökt, då kan man få lite rosa kött också. Det här är ju helt sjukt. Det här är ju vagyvarning nästan, jag vet inte vad jag ska säga. Och så gör vi det här utomhus också. Satan vad det var. Bränner ögonen på. Ni får lite hamburgbröd med. Så, ja, tack så mycket. Det är potato buns, så får ni använda dem om ni vill. Snyggt. Martin, så här, jag har ju hört att, eller jag har sett också att de här finns inte här uppe än. Hoppas att de kommer hit till norr. Snacka med dem. Ja men jag ska absolut ha ett samtal eller två och se till så att de börjar sälja så här. Men så ni kanske är liksom bland de första nu som har dem där. Så kör dem om ni vill. Jättetrevliga. Så sätter jag mig i någon snödriva och väntar tills maten blir klar helt enkelt. Yep. Fan vad nice. Kör åt, kör grabbar. Fan vad kul. Vi är ett UF-företag som håller på och skapar en kokbok digitalt för matlagning utomhus på ett smidigt sätt. Och vad ska vi bjuda på idag? Idag bjuder vi Samuel på en älgfärsburgare med vindelrökt sidfläsk, coleslaw, picklad rödlök och lingon och sen en chili mayonnaise. Det här brödet som vi har fått. Martins. Take rolls. Bara rosta för att få en krispig yta lite grann. Älgfärs och vindelrökt sidfläsk på hällen här. Osten såklart. Kör vi här. Det är så vackert det där. Nu kör vi en coleslaw här. En ganska vanlig med morötter, vitkål, äpple och färsk timjan i faktiskt för att få lite vilt smaken och dijon för att få en liten kraftig smak på det. Kör vi ungefär lite mer än en matsked brukar vara funkat. Bara sådär så det inte blir allt för grisigt. Sen i toppen så kör vi chili mayo här. Sriracha och majonnäs. Bara ett lager så det precis täcker för att få en jämn smak av det under hela. Sen har vi lite picklad rödlök med lingon här. Lingon är för att få det här med passa ihop med vilt. Det kör vi på sen på början också som avslutning. Jag kan nästan känna älgen bara vifta runt här. Det luktar jäkligt gott man då. Det luktar riktigt riktigt gott här. Så det ska bli smarrigt. Det är lunchtid nu så ja, solen går faktiskt ner om bara någon timme. Så vi hoppas att maten hinner bli klar innan det blir mörkt ute. Men det tror jag. Men gott luktar det här i skogen och naturen. Så det är spännande. Final step här med lingon och picklad rödlök. Låta saften rinna av lite så att det inte blir för mycket. Ja, men då var det nog dags för lite käk här. Det var någon som ropade på mig. Där har vi den alltså, där har vi den! Norrland alltså, fan vad trevligt. Vad befinner sig här på förutom att jag kan se att det är okej? Ni har kört såna här racker alltså. Lingon, pickles med lingon och rödlök. Man får det här lite med vilt med lingon och naturen. Vad intressant. Men vi börjar med bas, alltså brödet Martins potato rolls. Ja. Och sen kör vi basen där det är coleslaw
med en morötter, vitkål, äpple och så timjan för att få viltsmaken också i. För att hjälpa viltsmaken upp. Och dijonsena. Och lite crème fraîche, majo. Sen har vi med puckarna vi pratade om. Just det. Älgfärs, vindrökt, sisfläsk och Ica, osten. Ja, det kör Ica. Ja, men jag ser faktiskt att det är Ica. Och så pickelsen. Och sen längst upp i locket har vi ett lager, bara ett lager med chili mayo för att få en liten, lätt chili mayo för att få. Jag måste säga att det där med Karlsson, riktigt nice. Jag fick det på en burgare när jag var i, vart var jag körde då? Vilket län var jag körde då? Det var inte Göteborg, för där har inte jag varit än, utan nära Göteborg, Varberg. Heter det där? Var det? Kan det ha varit det? Skitsamma. En grabb bjöd mig på Coles på början och det var riktigt nice, jag måste bara säga det. Så det här blir väldigt intressant och jag är jäkligt taggad. Nu slafsar vi här alltså. Runt ut lite bara. Ja, men det ska det göra. Det ska grisigt. Vara grisigt. Se när man klämmer på det. Det ska vara en bomb liksom och det är det. Okej, kör vi. Nu är jag högt uppe i landet kan jag säga. Det är ingen Stockholmsburgare liksom. Det här smakar liksom natur. Kolla på det här. Ser den där bollen där också? Det här köttet var helt sinnes, jag måste bara ta en tugga av köttet för att känna. Jävlar vad gott köttet var, det här fettet. Visst jag tillför, och så saltfett. Ja, jag känner, exakt, sältan. Ja, sältan är helt sjuk alltså. Ja, det här grabbar, det här var riktigt nice, alltså på riktigt nu, det här var väldigt, väldigt, väldigt bra. Är det här bästa början jag liksom har gjort liksom? Det skulle jag säga. Ja. Det är en liten omgjord av den vi har boken just nu. Inte exakt likadan, men den är lite omgjord. Ja. Men det är den bästa vi har. Men har ni gjort allt själv eller är det någon färdig chili mayo någonstans? Nej, Coleslaw en helt egen jord igår kväll. Eller i morse, när man gjorde. Chili mayo är helt egen jord också med morse. Eller pickles, så då lingon är helt egen jord. Lingonen är egen plockade, kött är egen skjutet. Just det var ju du som... Det är eget fixat. Gjort från grunden helt. Ja, nej, men jag köper det. Helt och det är liksom, det är det man vill hitta. Det är smaken. Jag vill inte käka en färdig coleslaw i en burk liksom. Det kan ju också vara gott, men det här är så nice. Och ni har gjort allting själv, ni står här i naturen. Det här är liksom, kan det bli mer eget liksom? Jag tror fan inte det, alltså. Det här är ju sjukt alltså. Jag tror inte folk som fattar, men folk som kollar fattar hur gott det här köttet var. Det är helt sjukt, alltså älgkött är jättenice. Men det är lite fett i det. Det är så det som är grejen. Det är det som är grejen, så därför kör vi vindrökta sidfläsket. För att få upp fetthalten i det. Jag tror det är viktigt att lägga till lite fett i köttet för att det ska bli extra nice liksom. Men det är sjukt nice smak på, jag tycker verkligen det. Alla ni tar den här alltså, det här var... Tack så mycket. Det var helt sjukt bra. Alltså jättenice verkligen. Shit. Är du törstig nu? Ja, men jag kan testa sån här och det är något annat UF företag. Saved Apples UF, det är ett annat i vår klass. Men mest shoutout till er alltså. Ut och ät UF alltså. Ut och käka med för fan. Där har du. Det är äppelmus på 100% äpplen. Oha, okej. Okay. Det är äpplen som skulle slängt sanna. Ja, satan du. Det här smakar äpple kan jag säga. Den här var ju nästan frusen du. Den här var god. Vad sa du? De skulle ha slängt äpplen annars? Det är så här matsvinnet. Det som annars hade slängts av butiken. Så har de fått ta det och göra äppelmus då. Intressant. Coleslaw på burgare. Jag måste bara använda det mer. Det är helt otroligt. Köttet, jag vet inte riktigt hur man kan få det godare. Det här är ju ett helt annat typ av kött. Wagyu och något sånt där. Absolut skitgott på sitt sätt också. Men det här är helt annat. Det var riktigt nice på burgare. Att vi står här i naturen och bara kör. Nej, alltså, jag blir inspirerad av att se de här grabbarna stå här. På riktigt nu. Alltså, de åker hela vägen hit. Ut i vanbit. Ut i skogen. Alltså, på riktigt nu. För att stå och laga mat här. Det är alltså mad respect verkligen. Och det var otroligt otroligt gott. Och han visade mig där lite bilder från deras Instagram och allt möjligt. De har gjort massa andra rätter. Det var lax och det var andra typer av burgare och efterrätter och förrätter och grejer. Och de kör allting här ute liksom. Helt sjukt alltså. Så verkligen, det är fett inspirerande. Riktigt gott var det. Det gick bra tycker vi. Vi är nöjda, eller vad säger vi? Jag är mycket nöjd. Vi är nöjda. Ja, det blev fina burgare på köttet och brödet och allt. Smakar det bra, smakar alltihop satt som smäck. Det bästa på början var det här vindrökta sidfläsket och älgfärsen. Alltså, pucken var det bästa. Det var så saftigt och bakplåtspapper glömde vi. Men det gick bra ändå. Så, löste problemet. Vi löste problemet. Men det hade varit en förbättring. Ja grabbar, det är julafton om bara några dagar. Alltså om jag ska vara ärlig. Så jag såg eran smash där och jag såg att det var räfflig liksom. Skitnice dock att det var en dubbel liksom samtidigt. Men här får ni i alla fall en riktig hamburgersmasher av Burger Store.
som ni kan öppna upp och kolla hur den ser ut. Den är jävligt fet här. Det bästa med den där, det som jag personligen föredrar det, är att den inte är räfflad. Och den är tung som bly. Ja, den är tung som bly, så den där, då blir det fina jävla stekytor med den här, det kan jag lova er. Jag har en tisha också, så med den här tishan på er, då får man en fin stekyta också. Dock bara en, så ni får väl slåss om den. Ni får slåss om den eller någonting. Snyggt. Det vill det, och sen är det så att jag har ett ännu fetare liksom, vinnarkit liksom, i den här episoden. Jag har inte dragit hem till allen, så om det här är liksom det bäst liksom i avsnittet, så har ni lite mer grejer som väntar sig. Men jag måste bara säga att det här var en jävla upplevelse alltså. Det var jättetrevligt att hänga här och tack så jättemycket för trevliga börjare, verkligen. Tack. Och jag hoppas ni fortsätter med det här, helt ärligt. Om ni ska släppa någon online-bok, det kanske ni har nämnt och så lycka till med det, verkligen. Tack så mycket. Ni kan hålla utkik lite på Savis kanal, där kommer vi lägga ut lite grejer om det. Kommer jag? Jaha. Så säger jag pling plong, jag får börja vandra. Vi åker ingen bil, eller hur? Men vi går, tror jag. Vi går, ja. Jag börjar vandra. Nej, jag stod i jacka på mig nu. Nej. Helvete, nu har ju folket sett att jag gör det off-cam alltså. Ja. Vi gör så här. Nej, ingen omtagning, utan en sån. Ha det så bra, jag vandrar till Luleå nu. Ha det bra, tjena, tjena. Det har blivit mörkt här i Luleå, det är så. Solen går in här vid klockan 1 på dagen, jättetråkigt. Men på sommaren, då är det ljus dygnet runt. Skitsamma, vi har kommit fram till en grabb som heter Martin. Och här ska det bjudas på hamburgare och jag är taggad. Och det är dags för middag. Han sa att han hade tänt upp här på baksidan, att det skulle lysa lite. Så jag får väl se. Ja, jo, men där ser vi lite lampor. Okej, vad trevligt. Tjena Maren. Är det bra? Läget. Det är bara bra. Det är Martin, va? Jajamensan, Martin. Det är Martin. Ja, men du har ju myggan på dig också. Det måste jag ha Martin här. Varför säger välkommen? Jag säger alltid det när jag kommer fram till folk. Välkommen hit. Men, välkommen till Luleå. Tack så jättemycket. Kul att vara här. Vart i Luleå befinner oss? För vi är lite utanför, så som jag fattar det. Precis. Just nu är vi i Alvik. Cirka en kvart ifrån centrala Luleå. Okej. Vi har ju någonting som heter Alvik i Stockholm också. Ja, precis. Ja. Det där också, så där är... Ja, nu outar du din adress här. Ja. Jag bipar det där. Jävlar vad du har byggt upp det mysigt där. Alltså helt ärligt. Jajamän. Det är helt sjukt. Och vi var hos några grabbar innan, ett UF-företag faktiskt i Skellefteå. Okay. Och då, de hade sån här också. På en bänk. Nu är min fråga till dig. Är det här liksom från ett djur som du känner någon som har skjutit och gjort någonting med? Eller är det från butik? Det här är från våra egna renar. Ja, det är så? Jajamän. Egna renar? Jag är same också, så halva släkten bor i Norge och äger också renar, så de kommer därifrån. Jaha, okej. Okay. Jag gillar det här med att alltså, det är inte liksom köpt i butik. Och det, alltså, hade jag haft en sån här hemma, då hade jag köpt den på Rusta. Liksom. Men berätta, vad är det för kött vi har och ser här? Liksom? Vad jobbar vi med? Liksom? Då jobbar vi med det bästa köttet. Jag tycker Luleå är erbjuda. Det här är rätt från Bästa Burgers faktiskt. Jaha, ja. Så det är 80% rent kött då, och 20% fett för att få den perfekta stekytan, tycker jag. Okej, osten, ja, vad är det för cheese vi ser? Det är som en klassisk cheddar cheese där också från Bastard. Det är lilla hemliga ost där. Så det är inte Ica-osten, det är inte Ica-osten. Nej, men jag vill säga, du vet, när jag ser nu att det här är bättre än Ica-osten. Ica-osten, det var lite 2018-2019 liksom. Precis. Man har hoppat vidare, man har hittat Veddo-osten och lite andra ostar som har mer cheddar-procent och så vidare. Så bara liksom, det är nice. Bröd, vad är det? Är det från Bästa också? Det är också från Bästa, det är potato buns där med. Shit, är du sponsrad av dem eller var? Man måste representera Luleå när man ändå är här. Men de kommer härifrån, eller hur? De kommer här uppifrån, startade för 5 år sedan här på Stationsgatan i Luleå. Jaha, okej. Okay. Ja, men då är en liten shoutout dit helt enkelt. Vad gömmer sig under locket då? Det där var en smasher. Ja, det var den var tom. Din smashare. Ja, så den har vi smashat idag. Så vi ska smasha på en morika idag. Ja, och jag ser ju där att det var... Här har man försökt efterlikna Weber-loggan av något slag. Ja, efterlikna. Det här är ju morika. Det är morika 400 vi kör på idag. Okej. Okay. Gasol. Gasolmorika vi kör. Det är gasol här. Ja, jävlar du. Är den igång här nu eller? Ja, vi ska tända upp den nu. Så den ja, men här vi... Okej, där vill jag se. För jag har ju kikat på sån här racke, för den ser så smidig ut. Jo, och det är, jag vill ju skaffa en sån här. Ja, men där, nu lyser det. Jag vill inte se och höra för mycket, men det var en alltså, jättemysig plats att bara chilla på. Alltså, verkligen. Yes. Så får jag bara önska dig lycka till. Jag ser lite jalapeno så här, lite lök, lite peppar, lite salt. Nej, men du kör hårt. Är det allt du kommer köra? Jag har också en dressing. Det står inomhus, så inte den fryser. Okej, men det är jättenice. Säg inte någonting om den, för det ska bli en surprise liksom. Yes. Men kör hårt, så
gör jag något annat. Ja. Så länge. Lycka till! Tack så mycket. Martin här, jag är 19 år och jag kommer från Luleå. Så idag ska jag bjuda Sampe på en riktigt klassisk Norrland cheeseburgare. Så vi har en hemmagjord japaleno och gurkmajonnäsdressing. Kommer även bjuda på lite silverlök och en riktigt god smashad hamburgare. Alltså jag har hört att han gillar ganska lökiga burgare, lite saftigare burgare, inte så nyttiga. Så jag tänker att jag håller det basic. Går inte för avancerat här. Jag har bra kött. Jag tänkte först göra någon ren eller älgburgare, fast jag tycker inte att fetthalten är okej där, så jag tycker inte de blir lika goda. Jag tycker det blir lite torrt, om jag ska vara ärlig. Så att jag går på vanligt kött med 20% fett i, malt idag då, i morse, för att det ska vara så färskt som möjligt. Dressingen är gjord på majonnäs och lite inlagd gurka och även lite jalapeno. Jag vet att Sampe inte så förtjust i det starka, så jag har lagt bara lite jalapeno så man känner av lite hetta där, men inte så att han ska ha några större problem. Ja, så Morkan börjar nu äntligen ta sig lite grann. Det börjar bli lite varmare här, men fortfarande inte vid den temperatur jag hade velat ha det för att börja smasha än. Så att vi får vänta lite till innan den blir varm nog. Yes, och vi använder pannan också för att smasha nu. Men vi börjar med att steka ena sidan lite grann. Och det är mest för att så att det inte fastnar när vi vänder den. Och för att inte den ska gå sönder helt. Så jag väntar bara på att den ska bruna till sig lite grann på undersidan, så kan vi vända den en gång och så smasha. Man kan se på undersidan när den börjar bli lite vit på kanterna, då vet man att värmen börjar ta sig. Så vänder vi på den en gång. Då har man en fin liten stek utav där. Cirka 10 sekunder. Får den ganska tunn. Och lös. Vad vi väntar på är att när det börjar bubbla på ovansidan och det kommer upp lite röda juicer, det är aminosyran som bryts ner. Och då är det dags att vända på den innan allt det åker iväg, för då tappar man smaken på burgaren. Men än så länge så ska man låta den vara. Och jag väljer även att bara att krydda ena sidan av min burgare, för att jag tycker att om man kryddar båda så bränner man även den sidan man kryddar först. Nu så börjar man se att det blir lite saftigt på ytan och då börjar det vara dags att vända på den för att inte tappa smaken helt. Och det är stadigt bara under köttet. Så vänder vi. Ja, det där går ju åt helvete. Det är inte acceptabelt. Ja, vi kör inomhus istället. Det här går inte av. Vi gör burgarna inne istället. Säg det inte Sampe. Det var för kallt utomhus så köttet nådde inte rätt temperatur. Och då vill jag hellre göra det inne där vi kan reglera det bättre. Så nu väntar vi bara att pannan ska bli lite varmare här också. Då gör vi ett nytt försök här inne på stekpannan. Så samma sak där. Bollen. På. Väntar vi på att den får lite bruning på botten. Man vill ha ganska hög temperatur just för att få den fina gyllene färgen på direkten. Och för att slippa vända början flera gånger. Vi vänder den nu. Jag har fått en lite stek lite där. Ja du, här luktar det gott alltså. Jajamän. Jag glömde det nu när jag kom hit direkt i början här, men jag är lite brad här faktiskt, nu när du ligger på brödet här. Jag vet inte vad de kör för blandning och grejer, men alla åker hem till att få lite Martins potato rolls. Men super, det passar ju namnet bra. Ja, verkligen. Du heter ju faktiskt Martin. Jajamensan, det är potato rolls vi kör med här också, så det passar bra. Ja, men du får göra helt som du vill. Antingen om du vill ha dem till en annan gång eller om du vill köra det på början nu. Du bestämmer helt och hållet själv. Det är inga extra pengar av att köra dem eller något sånt där. Eller poäng, jag har inte ens någon poäng i den här serien. Det är helt som du vill. Feel free helt enkelt. Men jag hörde av producenterna att det har skett lite förändringar. Att du inte kör liksom smash här ute. Det var lite för kallt, jag blev inte nöjd med temperaturen så vi valde att smasha där inne. Ja. Reglera temperaturen lite bättre. Du har smashat redan? Jajamensan, de är redan smashade i början. Okej, vad är det här då? Nu väntar vi bara på brödet, sen ska vi bara sätta ihop burgaren. Så där är en misslyckad burgare som har stått ute nu. Nej! Rör dig. Jaha, men, du kan inte, men det här vart ju ändå en okej yta. Fan vad synd, de kan inte kasta kött sådär. Nej, det får gå till någon hund eller något. Ja okej, men jag kan annars ta lite här. Ja.
Ja, men det är bra. Du kommer finisha själva burgaren här i tanken, eller? Precis. Ska komma ut med burgarna nu. Ja. Och även dressingen, så ska vi bara sätta ihop dem och sen så matar. Jag gillar det här liksom, att okej, okay, fine att det inte gick att smasha här. Funkar inte alltid som det ska. Nej, okej, okay, och du löser situationen, du gick in och smashade och sen tar du ut det och gör klart allt här ute. Så du börjar ute och du avslutar ute. Kunna visa att man kan laga mat ute ändå, även fast det är jävligt kallt liksom och så vidare. Hade jag inte varit så kräsen så hade jag gjort det här ute, men nu är det säkert att den ska vara som den ska vara. Då rätt ska vara rätt. Ja, rätt ska vara rätt, 100%. Och det är ändå fina ytor du fick till här på brödet. Kan vi kolla på den här? Den här rackan, det här gillar jag. Oof. Jättevackert, jätteotroligt. Nej, men det ska bli jävligt spännande det här. Det är mycket grejer från liksom restaurang här och det är inget fel med det. Det var ju en tjej jag var hemma hos som bjöd på burgare och det var ju från garage där tror jag. Hon hade lite, det var ost och det var kött och bröd där också från. Jättegott, jättetrevligt. Bara man inte liksom får såsen av dem också alltihopa så känns det som att ja, man måste ju ändå göra något eget liksom. Så nej, men det ska bli väldigt spännande ändå. Känns som vi har kommit till en väldigt trevlig kille här i Luleå så det är jättetaggad på lite middag. Nu är det middag, förut var det lunch, nu är det middag. Så, då har vi början här. Våran jalapeno gurkmayo som vi har gjort. Jag gjorde den igår för att jag tycker den blir bättre i smaken när man låter den stå en natt. De två ser bra ut. Börjar vi med brödet. Tar vi lite av den här gurkmayon. Både botten och toppen här. Sen ska vi även ha lite silverlök tänkte jag. Så tänker vi köra upp en nu så vi har lite krispig och kall lök. Här kör vi bara lite lätta slices för att få lite tuggmotstånd och lite extra krisp i början. Det som är extra härligt med silverlöken är att den smakar inte för mycket lök ändå. Så man kan ta lite extra här förut och på början. Vi lägger det på topplocket också. Sist men inte minst kör oss till början. Där har du en riktigt klassisk Norrland cheese. Okej, maten är klar helt enkelt. Ja, men som mat serverad, det bara slår den ner. Okej, okej. Där har du en Norrland cheeseburgare. Okej, jag sätter mig på renarna här då. Jajamän. Men det är för jäkla vackert alltså. Okej, men du får berätta lite. Vad har vi här? Så vi har, till bröd har vi en potato bun. Köttet där då 120 gram kött. Vi har även cheddarost, dubbla cheddarbitar. Okej. Sen har vi silverlök, stadigt mycket där uppe. Och sen har vi en hemmagjord gurkmayo med lite jalapenos. Gurkmayo? Jajamän. Okej. Det var lite jalapenos, inte för mycket. Nej. Det ska inte vara för starkt. Nej. Du gillar det. Ja, det här ser riktigt nice ut. Alltså riktigt nice. Jag såg att Bassad har, det här är väl någon burgare som de själva har antar jag. Jag har en luleburgare som är norrkis. För jag har hört att de har gurkmayo på en burgare och det lät så intressant. Jag har aldrig testat det, men jag hörde om en polare faktiskt för typ en vecka sedan att han testade det och han bara, det var riktigt nice. Så det blir min första gång här då. Nu kör vi. Det är så nice med jalapenos på början. Men du kör dem raw liksom, du har inte haft dem inom lag eller något sånt där? Nej precis, jag lagade dressingen igår då för att den skulle ligga över natten och bli lite godare. Så jag hackade i rå jalapenos i små bitar. Jag vet att du inte gillar för starkt, så vi tog bara lite grann. Just det. Och sen även saltgurka har vi hackat i och en majonnäs. Du fick till en jävligt bra stekigt, måste jag säga. Ja, alltså jag hade velat göra den här ute på en vacker mörkan, men det var lite för kallt idag. Så att, Nej, men alltså det här, det var alltså, du har en knaprig stekyta. Alltså, där kom den. Där kom den. höll mig från det. Fast alla vi har snackat med här uppe, alltid har alla sagt, det är en grej här, men det är kul. Det är så ska det vara. Den är ganska simpel, ärligt talat. Ja. Och det, jag gillar det simpla. Jag testade en burgare innan av UF-grabbarna. Jättegod, jättetrevliga grabbar. Det var inget fel så, men det var väldigt mycket grejer på den. Den var väldigt hög liksom. Det var jättemycket grejer på den. Och det är så här, du håller det simpelt. Inte för mycket grejer och det som är på är sköna smaker. Jag gillar det som fan alltså. Det här var på riktigt alltså jätte nice verkligen. Tack. Ja, men alltså Norrland cheesen, den går alltid hem. Ni som kollar och tänker att fan, jag gillar gurkmajo, men här är på en hamburgare. Testa, för det var riktigt jävla nice. Alltså, jag var lite sky för det. Jag sänker hela. Det är inga konstigheter med den här. Den här ska jag ha. Den här var grym. Okay. Riktigt nice. Jag ska ta en liten funderare, för nu
folk börjar bli jävligt bra, så vad är det som händer? Ja, jag vet att det här uppe i Norrland är burgare en vanlig grej. Så. Det är det alltså? Jajamän, ja, jag började i Skåne med den här serien. Och nu har jag tagit mig liksom hela vägen, alltså det är för fan 16 timmar härifrån liksom. Ja. Det är helt sjukt. Jag har rest land och rike i den här jävla serien alltså. Men fan vad kul. Den här var grym. Jag älskar den här. Jag gillar den här som fan. Nästa gång jag börjar hemma, då kommer jag göra exakt det här. Alltså på riktigt, det är den yes. nivån. Jag känner jag är taggad på att göra det. Jag har inte gjort så mycket början nu själv på senaste. Så det är nu jävlar vart jag taggad alltså. Det kändes helt okej. Jag var inte riktigt nöjd över värmen först och främst. Men det löser sig inne på stekpannan. Annars tyckte jag det gick helt okej. Början såg bra ut, steket blev bra. Gurkmajon smakade bra, jag testade den innan. Jag har provat att jag börjar hela helgen nu för att se till att den smakar som den ska smaka. Alltså jag funderar ju på att göra något mer avancerat, kanske byta ut köttet mot kanske någon renkött eller sådant. Men jag vill inte riskera det, jag tänkte att simpelt tar det längst. Den här början då med det här, nej men ärligt talat nu, som jag sa innan, alltså krispet, alltså stek utan på köttet. Jag vet inte hur, om det var teflon eller var det någon gjutjärn, ingen aning, jag har inte sett någonting. Men det var en jävla krisp på köttet, jättegott kött, jättenice med dubbelosten. Alltså gurkmajon, det var den som stack ut i mängden och den där lilla hettan och jalapenos. Alltså riktigt, riktigt nice, som jag sa innan, jag ska dra hem efter det här och göra mina egna burgare. Ni kommer se på någon story på Snap eller Insta eller någonstans. Den här burgaren kommer flyga upp för jag ska göra likadant. För det där var satans helvetes gott. Förlåt jag svär, men jag måste uttrycka mina känslor. Men helt klart att likea mig. Nästan en superlike. Eller det är fan en superlike. Nej men vad fan, det här var ju hur trevligt som helst. Klart grabben ska ha lite grejer liksom. Det är snart julafton som man sa innan. Hör din konur. Tjena. Det här gjorde du riktigt bra. Du skulle ju smasha din burgare och grejer snackade om där. Och då var det, såg en kastrull där. Jo. Så det är klart du ska ha en smasher. Ja men tack så mycket. Så en tidig julklapp från mig och Burgers då helt enkelt. Tack. Och självklart en tisha för att få till den perfekta stekytan. Super. Så nu ligger det till så här att jag ska till en till grabb imorgon. Ja. Ganska tidigt på morgonen. Sen flyger jag tillbaka till Stockholm. Så efter jag varit hos Ando ska jag utvärdera själv lite och tycka lite så här. Vem var egentligen bästa avsnittet? Yeah. Om det är du, alltså jag vill nästan säga att alltså det är du är min favorit, by far. Tackar. Alltså det här var riktigt jävla nice. Så vi får se, då kommer det ännu till vinnarpris liksom. Men tack som fan för en jävligt schysst burgare. Det var ju lite snack om att kameramannen ville ta lite taste också. Jag vet inte, får han det? Han får den. Han får det? Okej, ja men då så. För 2 år sedan ganska exakt drog jag hela vägen till Luleå för att träffa en grabb som heter Thomas. Han kallas för Thomas King på Instagram och sociala medier och så vidare. Och för er som inte har sett den videon så får ni ett litet snutt här då. Fotboll. Det var den sista tröjan jag hade kvar hemma som vi snackade lite om förut. Så där får du mig också. Nej, det passar. Så när jag la upp för ungefär en vecka sedan att jag skulle till Luleå och käka lite burgare så hörde Thomas och hans brorsa av sig. Fan, det vore kul att se så göra någonting. Så jag tänkte bara fan, vi drar till Thomas så låter han göra en burgare. Så det är som en liten bonusgrej i det avsnittet. I vanliga fall brukar jag dra till 4 personer, men i det här avsnittet så blir det 5. Let's go, då är vi till Thomas. All right, loppa, nu är vi framme. Jag tror vi kommer rätt i alla fall. Den här dörren, let's go. Det är en riktigt hemlig gäst där. Jag tror många jag kanske känner igen honom. Tjena kingen, ja. Är det bra? Ja. Får jag kliva på er? Ja. Ja, fan det var länge sedan, vi måste säga hej till kameran här. Alltså men. Hur, det var över 2 år sedan va? Eller det var 2 år sedan ganska exakt? Ja. Vad gjorde vi då? Lördag på höger. Vi käkade ju hamburgare då, helt ärligt, ja. När jag tänker på det. Kollade hockey, du fick den här tröjan med också? Ja. Har du fått den mycket? Ja. Okej, men vi ska göra hamburgare då? Ja. Är det bara att kliva på så kör vi? Ja. Okej. Jag har tagit med mig lite hamburgbröd här idag som du får använda om du vill. Du kanske har något annat så kör det du vill helt enkelt. Men du får det här av mig oavsett. Tack. Så får du använda det. Thomas, jag sätter mig någonstans och väntar liksom. Så får du göra din grej. Okay. Så ses vi när det är klart helt enkelt. Mm. Kör hårt. Ja. Jag heter Fredrik och jag är Thomas storebror. Så jag är med han vissa helger varje månad för att underlätta min mor och far. Ja. Och jag får ha den äran att vara här med Samuel och Thomas och göra en burgare åt Samuel. Men det är Thomas som gör 90% av jobbet idag. Ja. Visst? Ja. Ja, det blir bra. Ja. Yes, då kör vi. Thomas var i SE. Är du bra på att göra hamburgare? Ja, jag är okej. Okej, nu sätter vi igång en lag. Ja. Thank you.
ha smör eller olja? Smör. Smör? Ja. Är inte olja då? Nej. Ja, stoppa in den i pannan. Det vi kommer köra vad som vi provade igår. Vi övade, smygtränade med Thomas igår. Då kommer det vara en, jag vet inte om det här. Det här är Samuels special macka, tror jag som. Och sen kommer det vara umami i botten, rödlök och tomat. Och sen i botten kommer det vara Max originaldressing och chipsallad. Och Thomas, det var han som valde va? Så, då har du två. Mm. Så kan du lägga dem i plattan. Nej, kör då. Ska vi köra en puck åt Samuel eller två? Kanske två. Ja. Och nu måste du ta fram... Nej! Hallå, du är för snabb. Nu går du undan här. Kolla, allt är förberett. Och så kör vi. Du berättade det igår. Okej. Och så tryck. Pressa, pressa. Trycker vi. Så kör vi fortfarande. Och nu drar vi upp. Salt. Salt. Och så peppar. Peppar. Så åker vi. Kan du börja salta lite? Ja. Ja, lite. Jag vet att du är en expert på att lägga för mycket. Jag är nöjd. Åh, ska du bygga den? Ja. Hur var det du gjorde igår? Ja. Du la den på den, den på den. Ja. Nej, men det ska bli väldigt spännande. De stora grejerna till början där nu. Det är alltid kul att hänga med Thomas. Liksom. Nu var det dock väldigt länge sedan vi sågs. Det är nästan 2 år sedan tror jag, ganska exakt. Och då käkade vi började senast vi sågs. Och dock var det på restaurang, så vi gjorde inte egna då. Men ja, nu gör han sina egna burgare. Det ska bli väldigt intressant. Det verkar som att han kör på Martinbrödet, vilket är skitkul. Så nej, det ska bli spännande. Jag har inte så mycket mer att säga än att jag är väldigt hungrig. Alltså på riktigt. Bickan måste matas. Så simpelt är det. Vilken pjäs! Ja. Är du nöjd med den eller? Ja. Okej, okay, nice. Vad har vi här på början då? Vi kan gå igenom det tillsammans här då. Det är hamburgbröd som jag gav dig. Ja. Det är sallad, det är 2 puckar med kött. Det är lite lök här. Det är umami-dressingen, eller? Det är Max originaldressing va? Ja, det är det. Umami-dressingen, ja, den här längst ner. Tomat, lite mer lök där. Ja, jag tror jag typ sa allting här. Brukar du äta hamburgare ofta? Ja. Det är det favoriträtten? Ja. Kanske. Okej. Då kör vi då. Höger in. Bra jobbat. Bra jobbat. Det gjorde du bra. Det påminner om alltså en väldigt mycket bättre version än friskoburgaren på Max. Alltså exakt de smakerna. Det är lite som när Bapp körde sin Big Mac-burgare. Man kunde köpa det. Den smakar som en Big Mac från Donkey, fast alltså... mycket lyxigare, mycket bättre. Och det här var exakt samma sak som friskoburgaren. Nej, det här var riktigt nice. Och jag är ju så jäkla hungrig nu, så det är så här, allt blir extra gott också. Det här får du fortsätta med. Jo. Göra ännu bättre. Ja. Man kan ju alltid göra en bättre hamburgare, liksom. Så är det ju. Ibland tänker man att det här var den bästa jag gjorde, men... Men man kan alltid göra en bättre hamburgare. Det gjorde du bra. Ja. Det gjorde du jättebra. Så först och främst har jag en t-shirt till det här. Klart. Och sen har jag... en hamburgersmasher här. Vet du vad det är för någonting? Ja. Så när du gjorde hamburgaren när du tryck sådär, då använder ni en kastrull. Mm. Så du kommer kunna använda en sån här då. Så då tar du, du har köttet i sekpannan och så trycker du. Du kanske har sett hur man gör. Ja. Så den här får du med. Mm.
väger ganska mycket. Ja. Tack. Du kan köra bicep curls med den också. Ja. Kan du få stora biceps? Ja. Kommer du ihåg, vad kallade du den här för? Min fotboll. Är det fotbollen? Ja. Så får jag tacka för besöket. Skitkul att vara här. Ja. Vi hoppas att vi ses snart igen. Ja. När du kommer till Stockholm, när du och din bror kommer till Stockholm, då är ni välkomna hem till mig, så bjuder jag på börja. Mm. Blir det bra? Ja. Grymt. Shit! Jag tänkte att här är väl isen skittjock, men det är inte jag flög ner. Jag åkte på den. Jag åkte på den gruft. Då med det här, vi ska den till gymmet nu. Grabben åkte med 7:30 hos mig för flera år sedan. Och där ska man jävel på era hamburgare. Och vi har blivit inbjudna till hans studio mitt i centrala Luleå i stan. Så jag tänker att vi rullar dit nu. Klockan är 10:30 på morgonen och det är dags för frukost. Häng med! Vi tar sjö här, isvägen. Följ med! Ja, då var vi framme hos Jim här, då ska vi se. Det är en studio vi ska kliva in i. Jävligt spännande. Häng med in. Tjena! Hej, välkommen. Tackar, tackar, tackar. Till Burbank. Ja. Kom in i värmen här. Ja, men tack så jättemycket. En studio är vi då. Ja, men precis. Vad är det här för studio? Det är en Burbank studio. Jag vet inte vad... Men Burbank studio, alltså vi jobbar mycket med digital design, e-handel och webb, så fotografering. Så det är mycket en sån formgivning. Typ reklambyrå. Okej. Okay. Skulle man kunna säga. Häftigt. Den jäkligt här... cool alltså inredning. Jag gillar det. Jag vet inte riktigt vad den här typen av stilen alltså kallas för liksom. Nej, alltså det är ju min stil då. Ja. Ja, men lite alltså så här trä. Den är lite rough. Alltså den är så här, det är lite tjusigt men det är ändå inte så himla rent liksom. Det är lite smutsigt ordnat på något sätt. Ja, men jag gillar det som fan. Kan man gå in och kika? Ja, visst. Välkommen. Kom in här till min executive lounge. Det är lite blandat fotostudio ibland och mötesrum. Men det ska vara liksom en så här, lite så här gammeldags stil på det, men ändå fräsch som det är. Ja, men verkligen. Kan man sitta på den? Ja, visst. Den känns inte så bekväm. Den ser nej, inte så bekväm. Den är inte svinlig för, men nej. Den är ganska tjusig i alla fall. Ja, det är exakt. Den ser cool ut liksom. Men idag ska vi göra burgare, eller du ska göra hamburgare? Idag ska vi göra hamburgare. Vi ska göra Jimmy Curry-burgare. Okej, och det har du förberett lite så. Ja, det är naturligtvis förberett. Förberedelse A och O. Det jag tänkte göra egentligen först är ju då att ta fram köttet och göra lite burgare. Ja. Sen du ser, alltså när man ser på det så här, så är det här kommer ju inte bli så jävla mycket till burgare liksom. Det är inte så mycket grejer. Nej. Så jag tänker att den ska vara ganska enkel. Ganska enkel egentligen. Men det jag har börjat dra mig mer åt det hållet. Förut var det att man skulle ha så mycket olika grejer på en hamburgare som möjligt, för då får man massa olika smaker, men det är exakt. Nej, en simpel burgare med schyssta grejer, det går alltid hem liksom. Den här är faktiskt aldrig lagad tidigare. Nej, inte. Nej. Så jag blir en testkanin. Du är en testkanin. Men du kör då liksom, det är gjutjärnet här liksom. Ja, visst. Ja. Och där, ja, det var inte lite kött av det där. Nej. Vad är det för kött? Det här är ju då det är älgen. Älgpungskött. Nej, det är älgpungskött. Nej, men det är älgfärs. Men jag tyckte den såg väldigt alltså, rosa ut för att vara älg. Ja, men det är... Eller ja, röd det är liksom. Möjligt. Ja, det är möjligt. Sen, den är ganska fet den här. Så många gånger kanske man vill lägga i lite fläsk och grejer. Så att man... Den har adderats liksom. Ja, men den tydligen var den här älgen väldigt fet. Jag hörde lite att du har varit med 7:30 hos mig och lagat lite mat där. Exakt. Eller är det är på riktigt alltså? Ja, okay. För fan. Jag var med. Men det var många år sedan alltså. Jo, fan. Alltså det var ju... Jag tror det var 2011. Det var snart 10-11 år. Åh, jäklar du! Ja, visst. Och vad blev det för mat då? Ja, då körde jag lite sådär italien och... Okej. Gjorde pasta, egen pasta och typ musslor. Ja, men det var riktigt bra. Fun fact, det var mitt alltså såhär topp, såhär, du vet, drömmen var för mig att vara med där liksom. När jag var liten, jag kollade på alltid på 7:30 hos mig. Ja, okej. Okay. Jag har säkert sett det där, för 2011 då var då jag kollade som mest typ. Ja, det var. Men hur fick du mest betyg av alla? Nej, men fan, jag kom tvåa. Ja, men det är bra. Det var ändå bra. Ja. Ja, fan, för att alltså, jag hade inte lagat så mycket mat innan. Nej. Det var som bara att de skulle spela in det här och så var jag typ kontaktad. För jag höll på för länge sedan med en massa videobloggar och skit liksom sådär. Okay. Och då hade de väl sett det och frågade om jag ville vara med. Så jag bara, ja, men nej, det är klart jag ska vara med där. Ja. Liksom. Nej, men häftigt, häftigt. Så det var typ då jag så här blev lite intresserad av att laga mat. Ja. Jag gjorde det där. Och nu står vi här. Och nu är vi här. Men så att det som är, nu har jag egentligen bara salt och peppar i den här.
Men det som är med det där, alltså halv åt hos mig, det är det som egentligen inte fattar. Alltså, det är så jävla lång tid och produktion liksom. Ja, det är så. Ja, gud alltså. Ja, nej, här kör vi direkt liksom. Ja, jag vet. Här går det snabbt. Hands on, liksom. men du, jag kom på en grej nu som jag glömde ge dig. Jag ger det till alla jag drar hem till avsnittet. Det är lite hamburgerbröd. Jag ser att du har jävligt schyssta bröd där. Ja. Men Martins potato buns. Så de... Nice, men vi kanske kör dem då istället. Ja, nej, du får göra helt som du vill. Du får dem oavsett. Menar du det? Åh, herregud, tack så mycket. Nej, men det är lugnt. Jag har en till julklapp sen också, men den får du lite senare. Okej. Nej, men grejen är så här, gör din grej, det ser skitnice ut. Jag brukar inte liksom vara med och kolla på hela processen, utan det får förklara för kameran och grejer vad du gör. Ja. Så dyker jag upp när maten är redo liksom. Bra. Så kör hårt. Jag heter Jimmy Edlund och jag bor i Luleå. Och idag så ska jag bjuda Samuel på en Jimmy Curry-burgare med älgfärs. Vi har älgfärsen. Sen har vi lite lime, vitlök och chili. Koriander ser lite tråkigt ut. Persilja. Som vi ska göra den här chimichurrin av. Diverse sås och lite dijon. Liksom vi använder den lite extra... barbecue-sås, inte säkert. Tabasco, het, olja, vinäger. Ska också vara med i chimichurrin. Och sen håller jag på nu och förbereder de här otroligt vackra burgarna. Jag har ingen aning om hur stora de här blir. Om det blir typ 150 eller 300 gram. Det spelar inte så stor roll. Jag gör dem ungefär lika stora. De här älgfärsen är egentligen bara salt och peppar. Det är ingenting annat i den. Chimichurri är ju någon slags sydamerikansk röra liksom. Den som sagt, jag gillar att få i lite så här koriander och lime och sånt där mer fräscha smaker. Det ska vara riktigt fräscht, förstår jag. Salt och peppar på den. Okej, nu ska vi chimichurri, jimichurri-grejen då. Jag vet inte om man kallar det sås eller pasta, paste, fan. Jag har ingen aning hur mycket man egentligen ska ha, men vi får se. Sen har vi ganska mycket persilja. Ja, men vi kommer tillbaka till det här med fräschör. Det ska vara fräscht. Ljust och fräscht. Dammar vi ner den där så. Lite vitlök. Och den här tror jag faktiskt att jag ska pressa i sin hackaren där. Rikligt. Ska inte snåla med vitlök, vet du det? Sen kör vi lite lime. Också ganska mycket syra i det, antar jag. Det är också jävligt fräscht, koriander. Alltså det är ju... Ja. En del har ju lite känsliga för koriander. Själv var jag så här, alltså för 10 år sedan, då bara, nej fy fan vad äckligt. Men sen, ju äldre jag blivit och mina smaklökar mognat, så uppskattar jag en god koriander mycket mer. Och sen ska vi fjutta i lite chili i den här också. Kanske inte för mycket. Det blir nog alldeles lagom. Det blir fint för färgen också. Så. Lite vitvinsvinäger. Du ser hur fräscht det här ser ut, va? Wow. Alltså vem vill inte ha det där på en Jimmy Curry-burgare? Det här blir liksom salladen i den här burgaren. Så där, nu får den här stå och gotta till sig lite grann, den här chimichurrin. Och så tänkte jag att vi skulle börja... nu ska vi se, vilken är den platta här? Steka hamburgarna lite grann. Det finns så här, man ska steka i smör eller olja. Man kan ju steka i både och. Man brukar säga så här att oil is for heat and butter is for taste. Det är alltså godare med smör. Så jag föredrar smör, steka i bara smör. Jag vet inte fan varför jag hörde det där någonstans, om det var någon gammal typ engelsk kock eller vad det var. Oil is for heat and butter is for taste. Kör vi ungefär 2-3 minuter per sida, för jag antar att vi inte vill ha så blodiga. Jag vet inte, alltså det är bättre, ja jag vet inte. Alltså egentligen, jag gillar blodigt kött, men man kanske inte ska ha det på sin hamburgare liksom. Kom hit. Det, jag måste bara säga att det är jävla mysig studio. Helt ärligt, jag blir fan inspirerad. Det här, jag också skaffa något sånt där och bara chilla liksom. Håll lite så här, lite kök, kunna göra burgers eller bara vad som helst. Skitnice. Det börjar lukta kött här inne. Det börjar lukta lite älg. Och det är så kul att
hittills så tror jag alla har bjudit på älg. Nästan. Nej, alla förutom en. Två kanske. Nu vet jag inte riktigt vad jag snackar om. Skitsamma. Det har varit väldigt mycket älg i avsnittet hittills. Och jättekul. Älg är svingott. Jag tänker att vi får ta älgen och flytta ner lite längre ner i Sverige också. För det verkar som att den bara är här uppe i norr liksom just nu. Nej men helt ärligt, det ska bli jättespännande. Det var någon snack om någon Jimmy-sås där. Vad han sa? Jimmy-curry-sås liksom. Nej, jag vet ju knappt vad det är vid den här såsen och någonting. Det jag vet är brödet. Fast jag vet inte vilket bröd han kommer använda. Och sen så var det älgfärsen. Det är typ det jag vet om. Och sen såg jag lite grejer där på bordet. Men jag såg någon så här Dion-senap. Sen vet jag inte typ vad resten var. Men det låter som att han smashar på för fullt där. Så jag tänker väl att du får springa dit och kolla hur det ser ut. Okej, alltså nu jävlar steks det ordentligt va. Och den har väl gått ungefär, ja inte fan vet jag, två minuter på ena sidan, så tänkte jag ska lägga på osten här så den här burgaren snart färdig. Och så kan vi ta det här potato buns döden och lägga på lite här i stekpannan också så vi får lite yta på dem. Det blir lite mörkt. Men det där är bara gott. Och sen då, nu kan vi börja med den här. Vi tar en sån här liten. Ja, så det kanske blir ganska starkt det här också. Eld och lågor, någon liten bassås som jag har. Sen tänker jag mig. Kanske ändå att vi tar lite Dijon-senap, bara för att det är så himla gott. Den kommer krocka ganska mycket, tror jag, men det. Ja, men det blir som en liten härlig förnimmelse där. En lill klick liksom. Och så kan vi liksom smusha ut det här så här. Jo. Ser väl lite så här rökigt och smoky ut. Och så lägger vi på hamburgeren. Ser ganska fräscht ut. Och här då, nu kommer det, varför vi kallar det liksom Jimmy Curry. Så då tar vi den här underbara, gröna, fräscha blandningen och daska på liksom rejält så här. Så det bara rinner oljan. Som lite topping på det där så för att addera på ännu mer syra i denna komposition. Lite banan-schalottenlök. Inte helt underskattat faktiskt. Lite tabasco. Det här är gott. Det måste som vara en liten touch. Nu hade vi lite chili i den här chimichurri. Men vi får väl se, alltså som sagt, jag har faktiskt aldrig lagat den här burgaren tidigare, så det blir premiär och Samuel blir min försökskanin i den här. Vad heter den här hamburgaren? Jimmy Curry burgaren. Okej, okay. Ja. Vad har vi här? Oh, jäklar! Alltså, då har vi vet du, en jävla massa grejer. Så det är ju då någon slags sås under, jag kommer inte ihåg vad det var, men den är lite gott. Dijon-senap, den här älgfärsen. Cheddarost, mozzarellaost och chimichurri, en variant av chimichurri och lite tabasco och picklad banan, charlottenlök. Jaha, det var spännande. Ja, så nu är den ganska grisig den här liksom. Ja, den är verkligen flottig och grisig. Och, eller hur att det ska vara lite grisigt när man käkar en hamburgare? Ja, det är ingen finrätt liksom. Alltså, nej, vad kör du för gram på pucken? Du är bara, alltså känslan. Det där är cirka 150-200 gram. Ja. Och varför kör man inte två puckar? Du gillar att köra en liksom, en puck, ja men det räcker. Ja, ja okej. Okay. Jag är lite för de där, du vet, tunna patiesna. Ja, alltså, jo. Det är... men jag har ju sett Gordon Ramsay, han gillar de här tjocka, du vet. Han gör det, okej. Okay. Ja. Ja. Jag har sett det där klippet på YouTube när han står där vid en grill. Ja, det är typ såhär 70 miljoner visningar, då ska han göra sin Gordon Ramsay-burgare. Okay. Och då kör han liksom de här puckarna. Och det är hur mycket lök som helst. Burgaren är så hög liksom. Ja, men det, får inte, alltså det måste ändå vara så här. Man måste kunna bita i den. Man måste kunna bita i den liksom, ja. Men det kan man med den här faktiskt, helt ja, ärligt. Jag tror det, Ja, men spännande. Vi hugger in och kollar hur vad det går för. Ja. Allt bara gojsrona, man började inte tugga så mycket. Men den var inte stark.
Nej, men det är inte så starkt. Alltså, små droppar tabasco liksom är inte så farligt. Sen är det lite chili, så det blir som den... Ja, men ja, för jag kanske inte har kommit hit än. Mitt i, jag ser, det är lite rött där i mitten nu liksom. Är det fräsch då? Fräsch och fräsch vet jag inte. Den var väldigt liksom, väldigt kladdig och flossig. Alltså, det känns som att man har, du vet, suttit och spelat CS hela natten så här, på Dreamhack och käkat chips liksom. Så i mina fingrar just nu liksom. Den var ju liksom lite... Som du ser det här köttet. Det är inte helt tillagat. Men du behöver inte äta hela om du inte vill. Jag säger nog stopp där. Ja. Helt ärligt. Nej, men det var som jag sa där ute på bordet. Väldigt spännande smaker för mig. Det är mycket av det här vet jag knappt vad det är liksom. Det var allt möjligt. Den var liksom väldigt flottig i början. Det var inte så att det rann alltså såsur grej. Faktiskt inte. Men... Absolut, jättekul att börja testa. Sen vet jag dock inte om det är någon favorite för mig, om jag ska vara helt, helt ärlig. Så här, jag personligen gillar de där tunna patisarna, du vet. Så här, ganska, så här, det ska bara tunna puckar liksom, så att det inte smakar för mycket kött. Det kanske var lite den viben det var här, men alltså, det var ingen dålig burgare. Faktiskt inte. Sen kanske också lite mer liksom, yta på köttet, lite mer... Inte, det behöver inte vara helt well done, men lite... Det saknades, det var nästan lite för... För liksom rått inuti där i mitten kände jag. Så kanske finslipade också hade väl varit trevligt. Ja, men jag tycker att det gick faktiskt ganska bra det här. Det var ju som sagt första gången jag lagade den här. Kanske hade kunnat steka den lite längre. Man blir så nervös vet du, när man ska laga mat inför andra så här. Men jag tror det smakar säkert helt okej. Jag måste smaka en jävel själv nu här också. Men på det hela taget så... Jag är jättenöjd med min insats. Jag gjorde det bästa jag kunde och visst, det hade kunnat gå lite annorlunda, steka lite längre och sådär, men... Nu snackar vi om att du gjorde de där tjocka puckarna och grejer. Okay. Då vill jag att du testar den här hamburger smashen. Det är rätt schyssta grejer. Vad är det här för någonting? Ja, men precis. Ja. Det här är ju perfekt när man ska trycka ihop. Då gör du bara en boll och så bara psh, får en fin stekyta så... Platt och fint kött liksom. Och om inte stek utan blir tillräckligt bra, testa sig på den här tischan så kanske den blir bra liksom. Tror du det? Men det tror jag. Det kanske blir lite fjutt. Ja, men verkligen. Och jag vet inte hur storleken är på den här. Jo, men det kanske... Ja. Ja, får se. Ja, men det här... Ja, men det här... Jo, den här passar ju. Det är bra. Det här är egentligen... Det känns som en garanterad stekyta. Ja, eller hur? Att det gör det, eller hur? Jättekul att få komma hit och fett fint ställe här. Verkligen. Tack som fan. Jag känner klart alla burgare för det här avsnittet och jag är på väg till den vinnande kolningen för att lämna över själva vinnarkittet. Det ska bli väldigt intressant. Så ja, det är bara kul som fan. Häng med. Där har vi han! Tjena mannen! Är det bra med dig? Jajamensan. Jag kan säga så här, stort grattis. Du är the winner winner chicken dinner i dagens avsnitt. Är det här avsnittet? Ja. Ja, helt iskallt. Alla var jävligt duktiga i avsnittet. Det var alltså nya smaker och det var älgburgare hos nästan alla. Ja, förutom det. Typ dig. Precis. Men det var verkligen svinkul. Det stod lite mellan dig och en grabb jag var i Boden hos. Okej. Han gjorde faktiskt två burgare till mig, en liten dessertburgare. Det var så här, det var jävligt jämnt men också olika typer av burgare så det, så här, det var väldigt svårt. Men jag kände liksom det simpla går alltid hem. Ja, precis. Och jag gillade gurkmajonäsen och allt det där. Och det här är min åsikt. Så ni som kollar, ni får jättegärna skriva vad ni tycker, vilket ni tycker såg bäst ut. Men av det jag testade så var det var bäst. Så stort grattis. Stort grattis. Så du, jag har lite fina priser idag. Yes. Det är Burger Store som har varit med och sponsrat det här. Eller som har sponsrat det här. Så det är bara de vi får helt enkelt. Så vi kikar vad vi har på gasluckan här. Först och främst så har vi massa kryddor. Jättesköna kryddor, allt möjligt. Lite fackelspadar så du kan vrida och vända på köttet. Vi har lite korgar som du kan lägga pommes, vad som helst i. Och lite pappersgrejer till dem där. Hamburgerfickor har vi där. Nice. En till tisha, det bästa av det bästa. Ett helt nytt stekbord. Oh. Med lite mer fackelspadar. Lite sån här, vad kallas det för? Alltså som man håller upp början med. Ja men exakt. Jävligt fränt. Jag har exakt ett sånt här stekbord hemma. Och nej, det funkar hur bra som helst. Det är skitnice. Är det här någonting du kommer använda då? Ja, absolut, det lär jag använda ganska mycket ändå. Ja, men verkligen, fan vad kul. Du jobbar ju nu va? Jag jobbar just nu så att... Så du får bjuda in med alla de här grejerna. Ja men det går bra. Bra att köpa lite kött nu på lunchrasten och bjud kollegorna liksom. Men fan vad kul, har du någonting du vill säga liksom till tittarna nu när du står liksom?
Alltså jag vill tacka Buster Burgers för hjälpen med råvaran där. Och tack att du kom till Luleå ändå. Ja. Kul att ha dig här uppe. Nej men tack för att vi kom hit, det var hur kul som helst. Och jag hoppas att jag kommer tillbaka hit. Jajamän. Och käkar lite mer burgers. Damer och herrar, vi har käkat klart hamburgare för det här avsnittet. Det var extremt kul att ta sig hela vägen upp norr. Och kolla vad folket har att bjuda på här. Vi har gett ett vinnarkit, vi har en smash till alla, en t-shirt till alla. Ja, det har varit en helt jävla galen episode, man ska vara helt ärlig. Jag har varit rest land och rike helt enkelt. Det är extremt kallt. Jag ska inte ljuga för det. Det här har inte varit lätt någonstans att göra här. Så jag hoppas ni trycker på en like-knapp. Jättegärna subscribe-knappen också. Så måste jag faktiskt avsluta det ganska snabbt med. För nu kommer jag få en kylskada snart. Alltså kolla mina händer. Det är den här nivån vi är på nu. Det är inte bra. Det är fan inte bra. Men det som är bra, det är att Martins Famous Potato Rolls och Burger Store kör en Instagram på deras tävling just nu. Så vinnarkittet som jag gav till Martin där finns att delta i en tävling för att vinna det kittet också på deras Instagram. Så glöm inte att spana in deras Instagram. Det finns länket i beskrivningen och så står på skärmen just nu. Helt gratis att vara med. In och tävla för fan. Det är schyssta prylar. Och för det som kanske vill köpa en smash eller köpa en sen julklapp eller nyårspresent till någon som fyller år. Vad som helst. Glöm inte att kika in Burger Store i beskrivningen och där kan du även köpa Martins Famous Potato Rolls brödet. Tack till alla som har kollat. Tack till alla som prenumererar, kommenterar, likar, skriver och allt jävla möjligt. Glöm inte, jag finns också på Instagram. Samuel heter jag inte där. Sampe vet jag faktiskt. Tack som fan. Nu flyger jag hem till Stockholm. Luleå, Piteå, Skellefteå, hela jävla Norrland. Tusen tack. Jag hade det jävligt kul här. Ha det bra. Tjena, tjena. Jag är i Norrland. Vi är verkligen i Norrland.